Det är en fin höstdag idag den 17 september ute på Listuddens koloniområde och tänkte illustrera det här med bakgrund och ljus. Jag har nu motljus, det vill säga det är väldigt ljust bakom mig och då gör den inbyggda automatiken att den försöker göra så bra som möjligt och det var det här. Nu ska jag bara vrida kameran eller telefonen, det är min Galaxy S7 jag använder här, åt andra hållet. Sådär, så att jag inte har motljus. Ser ni skillnaden? Vad man kan göra lite, vad proffsen gör, de har ju, om ljusförhållandet är så att det krävs, så har man ju sån här reflektorskärm man sätter upp. Men jag har en liten LED-lampa här som är rätt kraftfull. Så jag drar på den nu här och sen prövar med mig det där jag hade nyss igen. Så jag tar det här hemska motljuset som gör att jag knappt syns. Och så kan jag faktiskt lätta upp lite på det här sättet. Så där, så får jag lite bättre ljusförhållande i alla fall. Jag kan också, om jag har ljus på det här sättet, när det är bättre då, lätta upp lite om det behövs. Ni ser det är mörkare här, då kan jag kompensera på det här sättet. Fortfarande med den här lilla lampan. Jag har nu flyttat in i stugan. Det är i och för sig ganska ljust och fint här inne. Jag står vid ett fönster. Som ni ser så är det lite skuggor på den här sidan. Återigen, då kan man ta den här lilla lampan. Jag slår på den. Och så får man ju se hur mycket ljus och vad det ska vara. För att säga, göra lite bättre ljussättning än vad det är. Ursäkta att jag flackar med blickarna, men det är svårt att göra det här själv. Därför är det bra att vara två om man filmar. Så antingen att jag sätter lampan här vid sidan av mig lite, eller så drar jag på mer ljus. Det där är lite för mycket ljus, men då kan jag andra sidan ge en liten takstuts istället. Jag riktar den upp i taket nu så jag får ner lite takstuts. Men då får jag, som ni ser, skuggor här. Så att man får pilla lite med det där. Men en sån här lampa, om jag sänker lite igen. Sänker, sa jag. Så där. Så, och som jag nu bara vinklar bort den. Så ser ni skillnaden. I och för sig håller ju kameran på att kompensera lite också, men man kan pröva lite tills man hittar något bra.